Sverige i gruppen, och vad säger du då, Rickard Grönborg? Nej, jag är väldigt nöjd med på det sättet vi genomför den här matchen, 60 minuter mot och Danmark som ändå kommer gå vidare till slutspelet här. Och jag tycker att vi gör mycket av de här grejerna som vi kommer ens om innan. Vi har gjort det riktigt bra där. Vi backcheckar, vi ligger skottlinjer, vi är spelbara, vi är delaktiga allihopa. Och alla spelar de här linjerna och backparen som har olikheterna där. Att alla gör sitt jobb och gör det på de roller de ska göra också. Mm. Och nu väntar med största sannolikhet även Slovakien eller Finland. Vad säger du om dem som potentiella motståndare? Två väldigt svåra matcher såklart. I kvartsfinalen i VM kommer det alltid vara svåra matcher. Oavsett vad det blir så kommer vi förbereda grabbarna på vilka vi ska möta. Vad är för skillnad för spelarna då att möta Slovakien här i den här arenan där ni har varit hela tiden, eller Finland, hemmanationen i Hartwall? Det är klart det kommer att vara skillnader, men vårt jobb är att fördela grabbarna på olikheterna. Så vi får vänta in resultatet och se vilka det blir. Men vi har jobb att göra fortfarande i vår grupp. Vi har matchen imorgon mot Kanada och det kommer vi fokusera på. William Nylander är ju fortsatt positiv kring det vi har fått höra kring honom. Hur ser du på det och möjligheterna att ställa honom på isen igen i kvartsfinalen? Det vet jag inte om det kommer hända eller inte, men jag tycker det är jättekul att han är på bättringsvägen, att han mår bra. Just hälsan för William är absolut viktigast för alla parter. Sen får vi se om det blir hockey för honom i VM eller inte. Men just nu så väntar vi in att han inte ska vara med imorgon, det är det enda jag vet just nu.